Hej! Idag så ska vi åka till backen så jag hade tänkt att ni ska få följa med mig. Och jag har med min kompis, hon heter Nora. Ni kanske vet vem det är, de flesta bör veta vem det är. Hon är och borstar tänderna just nu, så därför står hon inte här. Och klockan är 20:08, den är inte... Eller, jag tänkte säga att den är inte så jättemycket, men jag menar det är inte så jättetidigt just nu. Men vi fick stå upp ganska tidigt för att vi skulle hinna. Varför jag har den här är för att jag smörjt mitt ansikte. Ifall ni undrar det. Och min outfit är den här tröjan. Jag känner dock inte att det matchar så jättebra och shorts. Men det är för att vi hade den här på Gröna Lund förra året. Så vi vill ha den på backen i år också. Så det blev kanske inte bästa matchningsoutfiten. Alltså den matchar inte superbra. Men det får bli så bara. Vi ska ju trots allt bara till backen. Jag har packat min ryggsäck med det mesta. Alltså den är typ full. Vilket är sjukt. Men det är för att min kofta ligger i och den tar ganska mycket plats. Eller min hoodie tar ganska mycket plats. Jag kanske dock ska på mig den i bilen. Det får vi se. Men ja, snart så ska vi nog åka. Så nu ska jag fixa klart det sista. Nu sitter vi i bilen. Och vi är nästan framme vid färjan. Eller vi är typ framme vid färjan i stort sett. Jag håller på att borsta mitt hår. För att jag har haft hårband på mig. För att jag hade smörjt ansiktet förut. Så nu borstar jag mitt hår. Så att... det ska vara borstat och fint. Och jag sitter och lyssnar på musik hela vägen. Letar lite musicals och så som jag kanske kan spela in. Jag kanske hinner spela in någon på båten. Och sen så kanske man kan spela in någon. I Danmark jag kommer inte hinna spela in massa musicals. Men alltså man kan passa på att spela in någon, tänker jag. Och nu är vi nästan helt framme. Nu håller vi på att svänga in hit. Där vi ska svänga in för att åka med båten då. Som Sverige typ. Nej, men nästan. Det är inte så jättestor skillnad direkt. För er som inte varit i Danmark så vet ni det. Det är inte så jättestor skillnad. Men vi är ju på väg till backen. Det är en liten bit kvar, men inte så långt kvar. Vi har åkt en liten stund. Och ja, sen så ska vi bara in på backen. Men alltså, backen öppnar inte förrän om en timme. Så att jag vet inte riktigt vad vi ska göra i inte en timme. Men nästan en timme kommer det. Jag trodde den där stenen där var en ubåt. Jag bara, vad fan gör ubåten här? Det var en häst. Jag funderade, jag bara, varför står det någon på ubåten också? Nej, det var en sten. För er som inte vet vart backen ligger så ligger det i Klampenborg. Vilket ligger väldigt nära... Köpenhamn. Järnsläpp. Det stod helt stilla i huvudet. Jag bara, ja, Köpenhamn då. Vilket är typ den mest kända staden i hela Danmark. Så att alla bör veta, de flesta bör nog veta vart det är. Dit ska vi idag, det finns jätteroliga karuseller. Det är inte riktigt som... andan. Det är inte riktigt som... Vad fan gör du nu då? Banan! Det är inte riktigt som Gröna Lund och Liseberg. Inte så stora karuseller, men det är väldigt, väldigt roliga karuseller i alla fall. Så det ska bli jättekul, jag har varit där väldigt, väldigt mycket när jag var yngre. Men hej, inte hej. Så mycket det senaste. Oj, det syns inte alls. Hej. Nora är lite inne i sin mobil, tror jag. Jo, du sitter med din mobil. Vi är nästan framme. Vilken karusell är du mest taggad på? Alltså på ett sätt uppskjutet. Uppskjutet? Okej, vi ska åka uppskjutet. Men det är bara för att vi har aldrig åkt den. Ja, ingen av oss har åkt uppskjutet någonstans. Men sen är det den där du säger, vet du. Ulven eller träbanan? Ja, ulven, den är fan asrolig. Man tror inte att den ska vara så rolig för den är inte så jättestor berg- och dalbana, men den är asrolig. Eller som jag kommer ihåg den så var den asrolig. Och jag hoppas att den är det fortfarande för jag fann med att den gick väldigt fort. Ganska fort i alla fall. Så det ska bli kul. Men det är din första gång i Danmark. Vad är din första tanke om Danmark eller vad man säger? Vad tycker du om Danmark? Det känns väldigt
ljust. Ljust? Ja men alltså även om det skulle vara lika varmt i Sverige känns det som att det är mycket ljusare. Det är som att det är inga moln. Man ser ju moln där borta. Ja, där borta vid Sverige är molnen. Ja. Sant. Nej, men det är lite varmare här också. Mm. Jag tror det. Det är kanske inte jättemycket varmare, men det är typ alltid så här 2 grader varmare i Danmark. Nu är vi här framme på backen. Kom Nora. Vi ska visa lite vad vi ska åka. Det är bara en enda karusell som jag inte åker. Och det är inte för att jag inte vågar, utan jag åkte många gånger. Men jag får så fruktansvärt ont i ryggen, för jag har lite problem med min rygg. Så det finns en karusell som jag inte klarar av att åka. Men annars åker jag allt här. Och det vi absolut måste åka är den här träbanan. Och sen ulven, jag vet inte riktigt vart den är. Den är i början någonstans, jag ser den inte. Nej, det är så ljust så det är svårt att se. Ja, det här då? Ja, det här kanske är ulven. Det är svårt att se, det är jätteljust. Sen ska vi åka. Måste vi åka? Vi ska träffa tomten! Yay! Skojar bara. Jag tror inte han är här nu, för det är mitt som har. Vad är det? Är det uppskjutet? Vi ska åka uppskjutet. Vi ska åka det mesta. Nu är vi inne i backen och de har verkligen gjort om jättemycket sedan vi var här senast. För det var ganska många år sedan vi var här senast. Och man får sådana här armband. Det har man inte fått tidigare. Förut har man fått så här typiska Gröna Lund och Lisebergs armband. Men nu får man något sånt här och så stämplar de handen med en speciell stämpel som inte syns dock. Men den är väldigt rolig så vi börjar med den. Thank you.
på mig. Jag har på mig väldigt glidiga skor. Ah! Min fågle. Här är vi inne i själva skeppet. Och här har vi krokodiler och grejer här under. Oj, vad läskigt. Jag är rädd. Ja, visst är det. Det är rutschkana ner här istället för flygande matta som det är på Gröna Lund. Så nu kör vi rutschkana ner här, den är ganska stor. Okej, okay. Tagga brännmärken, jag får nog ligga ner för jag har kort. Julia. Du. Att jag är blöt. Ja, det rinner vatten från mig. Vi åker den här svanen som man trampar runt på. Och jag råkar slå i mitt knä förut en karusell när jag splombar in. Så jag känner att den där gjorde riktigt ont knä. Men det var kul. Och nu går vi över till nästa karusell. Och de är jätteroliga för det går ganska fort och så sitter man inte fast inuti för att de är så pass säkra.
det blir jättekul. Så att jag memorerar dem inte riktigt. Men de är asroliga i alla fall. Så vi håller på att gå runt och åker och åker och åker. Nu har vi kollat på 5D-bio. Och det var jättekul. Först så satt vi på ett plan, så här, en vinge på ett plan. Och så störtade vi i fallskärm. Fallskärmen gick sönder. Sen åkte vi typ som en berg- och dalbana som var jättekonstig. Och sen så ska vi se en till fast i 4D. Men 5D, då var det så här, stolen rörde sig. Det sprutar vatten i ansiktet. Ni ser ju på Nora att hon är alldeles blöt. Och sådär. Men nu ska vi åka en karusell. Och sen så ska vi tillbaka dit om en liten stund, om 20 minuter. För om 20 minuter så är det den filmen som vi faktiskt vill se. Vi gjorde slut på våra pengar genom att fiska fiskdamm, för vi har ju ingen nytta av de pengarna hemma. Så då vann jag den här lilla grejen. En liten sparbussa i Sojluna. Och of course valde jag Sojluna. Det fanns massa Sojluna saker. Men man behövde lite mer poäng för de andra sakerna. Och jag gillade den här, så det blev den här. Eftersom jag gillar Sojluna och rullskridskor så blev det perfekt. Nu sitter vi i bilen på väg hem. För klockan är typ, jag vet inte vad klockan är nu, men klockan kanske är 9:30 eller någonting. Vi åkte vid 9. För det började bli ganska kallt ute. Och alla frös och sådär. Och jag började må väldigt illa. Alltså inte för att jag hade åkt herres eller så, men jag började må väldigt illa i alla fall. Så att vi kände bara att det var dags att åka hem. Och det var verkligen jättekallt. Så det var inte sådär jättekul. Och, eller det var ju kul, men alltså nej. Vi kände att det var lika bra att åka hem, för det var väldigt kallt faktiskt. Men nu är vi på väg till båten, färjan, som vi ska åka med. Och det tar ju typ 20 minuter att åka den bara. Eller inte ens det tog det när vi åkte hit, men det ska ta 20 minuter. Och sen så har vi ju en bit hem, typ 1,5 till 2 timmar efter den. Så vi har en bit hem. Men jag ska sitta och greja lite med min mobil, tror jag, lyssna på musik och sådär. Och sen så ses vi när vi är hemma, och så kan jag väl berätta lite mer då. Nu är vi hemma igen som ni ser. Och klockan är typ 12:30 på natten. Vi kom precis innanför dörren. Jag har tvättat av mitt ansikte bara och varit på toa. Och jag ska gå och byta om och gå och lägga mig, för alltså det är kanske inte jättesent, men jag är ändå ganska trött. Så jag ska gå och lägga mig och så får vi se om jag kan sova. Men på backen så vann jag den här Sojluna Spar-bussan. Och även den här. Jag vet inte om ni såg när jag vann den här. Men jag vann den här också. Det är en liten kattkudde, asgullig. Jag tror att
Armani kommer ha den här mycket, för han älskar små kuddar. Han verkligen älskar det. Han har alltid föredrat att ha kudden när han sover. Jag vet inte varför, men han har alltid gillat det. Och har jag inte gett honom en kudde, så har han liksom typ fixat en kudde. Så att jag tror han kommer få låna den mycket. Men i alla fall, mina favoriter är typ Flume Ride. Alltså den här vattengrejen där man sitter i stock och åker på vatten. Jag vet inte vad den heter i Danmark, för det har så långt namn. Så att jag kommer inte ihåg vad det heter, för det är så långa namn på alla saker. Sen träbanan och ulven. Ulven är typ det enda med kort namn där. Det är mina favoriter på backen. Men jag tänkte avsluta vloggen här nu, för att jag är jättetrött för att jag suttit i bilen ett tag. Men jag hoppas ni gillar den här videon, så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa. Hejdå!